Man blir instängd långsamt i sin egen kropp. Jag heter Anna Malassi och jag är 52 år. Jag var ute och gick och märkte att det inte satt i hälen först i vänsterfoten. Jag satt i hela foten. Och sen blev det en så kallad droppfot. Först så kom jag i chock. Fast jag misstänkte att jag hade det ändå. Och jag kunde inte äta och inte sova på en vecka ungefär. Men sen bestämde jag mig snabbt för att så här går inte att ha det. Utan det är som det är och det är bara att leva på. Min sjukdom utvecklas i samma takt som den har gjort hela tiden. Så är det oftast med alla alldeles sjuka människor. Det började i benen. Nu har jag gått upp i händerna lite och även tagit påverkat. Egentligen så får jag ingen behandling alls. Jag träffar min läkare var tredje, var fjärde månad. Och så går jag på daglig rehabilitering för träning. Jag äter en bromsmedicin. Och det är den enda som finns ute på marknaden. Jag har accepterat min sjukdom. Det finns ingenting att göra åt det, utan det är bara att lära sig att leva med de omständigheter som är nu och göra det bästa av situationen. Idag finns det väldigt mycket bra hjälpmedel. Ett hjälpmedel som finns för att förlänga överlevnaden är att ta respiratorvård. Det vill säga att man får en trakostomi i halsen som man kopplar till en respirator. Och det innebär att överlevnaden blir mycket längre. Man kan leva många år så. Och det tänker jag göra. För att jag är inte beredd att lämna in den, utan jag vill vara med och se.